Tack för en hedrande inbjudan att få delta i ett viktigt möte. Leda i nöd och lust. Möta de utmaningar som vi står inför. Jag tänkte att jag skulle prata lite grann och gå vidare på det som Carl berättade om. Den stora omdaning som samhället står inför. Och också knyta an till Annelies välkomnande anförande. Jag ska ge ett freds- och utvecklingsperspektiv på den sociala hållbarhetens utmaningar. Och mina vänner, jag hade lika gärna kunnat döpa detta anförandet till socialarbetare, vår tids fredsambassadörer. För det är nu som tillfället inne att hantera de sociala hållbarhetsfrågorna. Och det är också nu som jag upplever, och jag ska förklara varför, att det finns ett politiskt manöverutrymme som har uppstått när det gäller att ta tag i de här frågorna. Och utvecklingen är entydig alltså. Var än kommer så finns det ett ökat intresse och ett stort bekymmer när det gäller den sociala hållbarhetens förutsättningar. Och det första jag ska göra är att jag ska försöka förklara väldigt, väldigt kort vad den här stora samhällsomdaningen handlar om. Och den handlar för det första om det som vi dagligt kallar för globalisering. Och globalisering har vi grälat mycket om vad det innebär, men det innebär att kontaktytor ökar. Lasse liten, världen är så stor, förändras. Lasse blir plötsligt väldigt stor och får kontaktytor globalt på något sätt. Det innebär också att tolkningsföreträdet om vad som är det goda livet, vad som är de internationella regelverkens grundvärderingar, hela tiden omprövas. Och nu har västvärlden förlorat till tolkningsföreträde. Nu kommer andra tankar upp vad som är ett anständigt liv, hur man ska leva och hur man ska förhålla sig. Och nu har mina kompisar på Världsbanken, på UNDP och också inom OECD då börjat att förstå att det finns ett samband mellan ekonomisk tillväxt och välfärd som vi inte tidigare har uppmärksammat. På samma sätt som den ekonomiska tillväxten är viktig för att finansiera den framtida välfärden, så är välfärden allt mer en absolut förutsättning för den ekonomiska tillväxten. Och förutom socialarbetare så har jag också folkhälsoarbetare som jag utnämnt till vår tids fredsambassadörer. För det arbetet som folkhälsoarbetare och socialarbetare gör på den lokala nivån genom sina lokala kontaktytor, det är för ständigt ovärderligt och det spelar en allt viktigare roll. Den sociala hållbarheten, vi pratar om att det är vad som håller ett samhälle samman. Och vi brukar prata om att det är tre aspekter på detta. Det handlar om att ge människor säkerhet och trygghet. Det handlar om mänskliga rättigheter och det handlar om en förstärkt folkhälsa. Det finns en ekonomisk geografi som växer fram och som motiverar teoretiskt för oss att städer spelar en allt större roll för länders ekonomier och för att vara noder. Och den enkla tanken är ju att de här globala flödena utav finansiella medel, utav arbetskraft och så vidare, någonstans måste sätta ner foten konkret på territoriet för att formera sig. Och den konkreta platsen, det blir Norden då i det här globala nätverket, ni är med va? Och därför så ökar städer sin betydelse som den här Norden. Men problemet vi står inför många mina vänner, det är när staten drar sig tillbaka från det politiska rummet och minskar sina ekonomiska aktiviteter. Att kostnaden för att städer och kommuner ska få bli den Norden ökar och övervältras allt mer på städer och kommuner själva. De nordiska länderna kännetecknas i regel av, här är en grundkurs i sociologi, det kan jag mycket bättre än jag, men det kännetecknas av det som vi har arbetat med många år och försöka förstå, nämligen det sociala kontraktet. När det nu lokala möter det globala så ändras förutsättningarna. Detta sociala kontraktet, det var en enastående konstruktion som kunde växa fram och knoppa av sig Saltsjöbadsavtal och harmoniska överenskommelser mellan arbetsgivarnas parter. Och den harmonin börjar nu luckras upp. Och vi ser hur förändringen å ena sidan med den globala nätverksproduktionen, detta med att producenten och konsumenten inte längre bor på samma land, som man är intresserad av att upprätthålla en rimlig lönenivå för att kunna sälja de varor som tillverkas. Och den utländska internationella lönenedpressningen som konkurrensen ger upphov till skakar det sociala kontraktet. Och därtill kommer de här makroekonomiska kraven ifrån finansvärlden på att även kommuner ska ha makroekonomisk balans. Ungdomen är vår resurs. Mitt stora problem
problem idag, men även runt om i Sverige, det är att vi har den typen av ungdomsarbetslöshet som vi har. Men den är betydligt värre än vad statistiken säger oss ifrån SCB. Om vi går ut och tittar på lokala bostadsområden så visar Ungdomsstyrelsen och Folkhälsoinstitutets mätningar att vi har så många som 30-40% av våra ungdomar mellan 20 och 25 år i vissa bostadsområden som vare sig arbetar i skola eller praktik. Vi kan vara fullständigt övertygade att någonting gör dem, men vi har inte riktigt klart för oss vad de gör. Och när Anneli säger mycket riktigt att ungdomen är vår främsta resurs, så låter hon precis som hennes kollega i Malmö som har oerhört respekt för din fantastisk kvinna, tycker jag. Hon heter Katrin Schammer-Stjernfeldt. Hon har efterträtt Ilmar Reepalu som kommunstyrelsens ordförande. Och Katrin brukar också säga att ungdomen är vår resurs. Och när hon säger det så sitter jag alltid bakom och viskar. Men också din tickande bomb. Men vad vi ser, det är hur människors förväntningar på anständiga liv med hjälp av den nya informationsteknologin hela tiden håller på att utvecklas och ökas. Man förväntar sig mer utav att få ut av livet i den sociala kategori man tillhör än vad man tror sig kunna få. Så det uppstår ett gap mellan det som man anser sig ha rätt till som en anständig medborgare och den utvecklingen som man tror är möjlig beroende på sin hudfärg eller beroende på föräldrarnas utbildning eller yrkessituation. Mina vänner, vi befinner oss i en situation där städer är ett spänningsfält. Det finns mycket som tyder på att städer och framförallt inom deras internationella nätverkssamarbete verkligen kan bli en nod för den hållbara utvecklingen. Det pågående klimatmötet i New York visar entydigt på att nationalstater är helt handlingsförlamade. Men visar samtidigt på hur mycket som sker i nätverkssamarbete mellan städer. Och där städer springer före på område efter område och är kapabla till att vidta de hållbarhetsåtgärder som krävs för en rimlig framtid. Så att vi ser som städer, som den lokala nivån där skiten ramlar ner och där politiker måste göra någonting åt problemen för att överhuvudtaget bli omvald. Till skillnad från den nationella nivån där utvecklingen nu bara går åt det hållet att om politiker gör någonting så blir de inte omvalda på något sätt. Va? Så att vi ser hur den lokala nivån stärks i sin kapacitet. Men samtidigt då. Och det är där ni kommer in som fredsambassadörer, så är vi i det här spänningsfältet där vi dras till att bli ett slagfält för sociala konflikter. Vad jag känner saknas, det är en identifiering och en analys av de målkonflikter som uppstår. När vi på den lokala nivån med alla tillbudstående medel, utav ganska självklara skäl, försöker finna våran plats i de globala produktionsnätverken. Och i förhållande till de målsättningarna vi sätter upp på social hållbarhet. Jag menar att de målkonflikterna är naturliga. Jag menar att de målkonflikterna kan vi inte önska bort. Men jag insisterar på att de målkonflikterna måste kunna hanteras utav politiska beslut. Men för att vi ska kunna hantera dem som politiska beslut så gäller det för oss tjänstemän att vi hjälper politikerna med att identifiera målkonflikterna och att vi kan visa på olika alternativ. För mig är inte problemet längre utanförskapet, utan för mig är problemet innanförskapet. För mig är problemet vi, och då inkluderar jag allra högsta grad mig själv, som utav rädsla och andra anledningar benhårt håller fast vid det jag har och bygger murar omkring mig för att skydda mig mot det främmande och det okända. Och det visar sig på den svenska arbetsmarknaden där vi i Sverige råkar vara det landet i världen, förlåt, inom OECD-området ska det vara, som har den största skillnaden i arbetslöshet när det gäller skillnaden mellan utrikesfödda och svenskfödda. Jag tror att synvända vi måste göra, det är att vi måste börja arbeta med också att hitta förutsättningar för den offensiva säkerheten. Och det handlar ju då om den positiva freden. Det handlar om förebygga och främja. Och här har vi en gigantisk resa tillsammans att göra när det gäller att förändra en mental struktur. Och det är på två områden som jag tror vi måste förändra oss, där vi ska kunna börja arbeta redan idag med främjande och förebyggande åtgärder. Det handlar om fritidsgårdar, det handlar om trygghetsvandringar. Det handlar om att istället för
för bekymringssamtal, ha nätverkssamtal där man kanske identifierar vilka ungdomar på glid har som förebilder och om man kan skapa kontaktytor och skapa resurser för att stärka de relationerna. Det finns väldigt mycket att göra underifrån som man tror måste ske. Men framförallt så måste den första synvändan till, och det här pratar slå in öppna dörrar, detta känner ni till. Men ni måste hjälpa oss med detta. Vi måste få en mental förändring i synen på kostnader. Vi finansierar Västlänken under protest. Vi finansierar Citytunneln också under protest. För att vi upplever att det är en nödvändig bit för att få med de globala produktionsnätverken. Och vi bokför dem på kapitalbudgeten och vi skriver av det på 20-25 år. Jag menar att vi måste se på sociala insatser på samma sätt. Vi måste se att sociala insatser handlar om en investering i framtiden för att vi ska klara av att skapa en sådan välfärd så att vi får vara med i det globala produktionsnätverket överhuvudtaget. Och här är den sociala investeringspolitiken, den politiken som jag upplever är det mest angelägna politikområdet i Sverige idag, och det är bråttom. Vi måste hitta förutsättningarna för att få fram stötdämpare som kan hantera de här målkonflikterna. Och vi vet också från forskningen att tidiga insatser minskar de framtida kostnaderna. Den andra synvändan som är extremt viktig, det är att vi måste fortsätta att arbeta med detta med medborgardialog. Vi måste lägga örat till marken för att identifiera de här grupperna, informella grupper runt om i våra bostadsområden som vi måste bekämpa, och de grupper som vi rent av måste börja stödja aktivt. Vi måste få människor att känna att de kan vara med i processen och påverka sitt vardagsliv, de beslut som påverkar vardagslivet. Så dialogen är extremt viktig. Jag tror att vi måste utgå ifrån de principer för dialog som kommuner har tagit fram för att öka effektiviteten i genomförandet av policy. Eller få bättre kunskap som beslutsunderlag till att istället bli en grund för ett framväxande samhällskontrakt som bygger på att vi hittar sätt att medskapa med våra invånare på ett helt annat sätt än vad vi har gjort tidigare. Så jag börjar att tänka mig att vi går tillbaka till det som präglade medeltiden och Magna Carta och diskussion i London och så vidare innan nationalstaten växte fram. Nämligen att vi börjar arbeta med att bygga upp den lokala sociala tilliten utanför den här typen av kontrakt. Och då, mina vänner, så är det viktigt att vi på den här konferensen har ett globalt perspektiv med oss och att vi ställer oss den frågan som så väldigt många människor och beslutsfattare ställer sig. Hur ska vi kommuner, hur ska Sverige klara sig bättre i världen? Men jag vill också föra in en dimension till som avslutning, och det är vi måste också ställa oss frågan idag i den allt mer sammanfattande världen. Hur ska vi kunna bidra till en bättre värld? Mina vänner, ledare och samhällsbyggande för nöd och löst, de kräver synvänder som bygger just på detta med medskapande och dialog. Jag tror att samtalet har precis börjat. Tack snälla ni för att jag fick komma hit.